Tjena boys och välkomna tillbaks till Balotellis väg till toppen, episod 6 tror jag. Fan alltså, jag måste börja ha koll på episoderna alltså. Men i alla fall, 10 matcher har vi spelat. Balotelli har gjort 22 mål, en assist, vilket är helt jävla amazing. Så jag hoppas vi kan fortsätta att smasha på målen, och jag hoppas att ni kan fortsätta att smasha på den grymma responsen ni har gett på den här serien. Och laget vi kommer ställa upp med idag ser ut så här. Japan, det är vårt silverlag. Första matchen, sen kommer vi antagligen spela med guldlaget andra matchen, men vi får se hur silverlaget presterar. Men Balotelli, 99 kondition, och jag kommer göra som en av er sa, eftersom serien handlar om Balotelli så kommer vi sätta konditionskort bara på Balotelli. Så att han får spela, så Sao kommer få vara inhoppare och Balotelli får komma och lira hela tiden helt enkelt. Och vi är div 9, vi behöver en poäng till för att vinna diven, så jag tror vi kommer klara det i den här episoden alltså. Så glöm inte att smasha like-knappen, och ni röstade på två spelare, Bonucci och Barzagli. Men jag glömde kolla hur mycket båda de kostade, så jag köpte bara Barzagli, för jag visste inte att de var så fruktansvärt jävla dyra alltså. Så nu har vi inga coins kvar, så... ja, vi får se om vi kommer göra någon uppgradering, eller ja, jag får se om jag fixar ihop coins. Men hoppar vi in i matchen i alla fall så får vi se hur det går. Let's go boys. Right boys, då kör vi. Let's go. Han har Mitrovic på topp, antagligen kommer att byta ut honom. Tror jag. Känns lite konstigt att han har Mitrovic på topp, men skitsamma. Ett helt okej lag, men ganska många långsamma spelare i mittfältet. Så jag tror vi kommer att pacea förbi den här killen tror jag alltså. Ballo, fan alltså, hans målvakt spelar riktigt jävla bra alltså. Moja tror jag det var, han hade i målet. Nej, skämtar du med mig? Alltså vart fan är mina ytterbackar alltså? De har ju noll jävla koll alltså. Det är Alessandro. Åh, men snälla Moja för helvete. Här in, hittar Ballo, där har vi ett mål av Balotelli. Fan vad nice, 23 mål, kvittering också, riktigt jävla nice. Poja, Balotelli, mål nummer 2, fan vad gött. 2-1 också, vi har vänt matchen. Vad ska man säga, alltså, vi har matchen, vi har spelat riktigt jävla bra, vi har inte fått in bollarna, men nu leder vi i alla fall. Fan, gött Balotelli. Det är Gannaro, boja, 3-0, fan vad gött, vi kommer vinna ligan också. Boom! Fan vad nice, riktigt jävla nice, bra De Gennaro eller vad nu heter, riktigt jävla bra. Mario Balotelli, hattrick, fan alltså. Jag fattar inte vad som hände alltså. Han gjorde inte en enda fint jag ville göra, men ändå kom han förbi hela jävla laget alltså, sätter dit hattricket. Fan vad gött. Balotelli! Oh! Skojar du med mig? Ribban, det hade varit så jävla snyggt, fy fan. Och där är matchen slut. Vi vinner med 4-1. Balotelli gör hattrick. Antagligen kommer han bli man of the match också. Riktigt jävla bra match av oss. Balotelli 10.0, fan vad nice, Pasquat med 2 assist. Riktigt jävla gött alltså. Vi får in 3 och 5 också, vilket är jävligt nice. Och om vi kollar på statistiken, vi hade matchen dominerat totalt, 24 skott, 17 på mål. Han hade 6 skott, 3 på mål. Så vi hoppar in i nästa match. Div 8 är det som gäller nu, så let's go. All right, match nummer 2. Han har ett fullt La Liga-lag. Helt OK-lag faktiskt. Alltså, han har inte så snabba spelare alltså. Plus att han har 2 yttermittfältare som spelar på mittfältet. Så där kommer det gå bra alltså. Keylor Navas, det är han jag oroar mig för mest. För han kan vara jävligt bra ibland. El Sharawi. Och det är 1-0. El Sharawi. Fan vad gött. Ja, ni märker ju, jag spelar med guldlaget. Jag vet inte om jag sa att jag skulle göra det, men guldlaget är det som får ta kommando till Div 8. El Sharawi gör det riktigt jävla bra. Sätter dit 1-0 efter 8 minuter, 7 minuter. Så nice, riktigt jävla nice. Balotelli kommer långt. Balotelli kommer långt. Balotelli! Och det är 2-0. Mario Balotelli gör det där på helt egen hand. Sätter dit 2-0 efter 9 minuter. Det här är too easy boys. Too jävla easy. Ballo, oh my god, humiliation på högsta nivå. Mario Balotelli gör bort målvakten med en roulette där alltså. Fy fan, Keylor Navas, ha det gött, hej alltså.
boom, 4-0. Alltså, jag förstår inte vad den här killen håller på med. Alltså, han ligger under med 3-0 och han sätter på defensivt. Alltså på riktigt, antingen defensivt eller extremt defensivt. Men han har ingenting. Alltså jag håller bara på att skilla runt och sådana grejer. Alltså han har verkligen ingenting, den här killen. Jag lovar det, alltså han är den sämsta jag har mött. Alltså han är sjukt jäkla dålig på FIFA. Alltså, pum, Balotelli full. Borde sitt hattrick den här matchen också. 5-0. Ja, den här episoden bara rulla på som, alltså, som ett tåg på ett räls. Bara rulla på. Riktigt jävla gött. Och där blåser domaren av matchen. 5-0 slutade. Och vad ska man säga? Total cross. Balotelli 10.0 båda matcherna. Det är helt jävla otroligt alltså. Riktigt jävla kul att se. Och ja, 3 poäng i division 8. Fan bra. Perfekt start alltså. Så riktigt jävla gött, boys. All right, boys. Så Balotelli har nu 28 mål, en assist på 12 matcher tror jag. Han gjorde 6 mål totalt den här episoden. Nej, det gjorde han. 6 mål har jag för mig. Rätta mig om jag har fel. Men 28 mål tror jag han är uppe i. Jag är inte helt hundra som sagt. Men jag räknade ut att vi kommer få 12 uppgraderingar tror jag. Eller 14. 14 kanske det var till och med. Men det, alltså, det är så jävla mycket uppgraderingar. Så alltså jag tycker, vad fan ska vi göra? Alltså, jag tycker vi gör klart guldlaget bara. Så det blir fullt guld. Och sen får vi se hur vi sätter ihop reglerna. För liksom det blir för jävla många uppgraderingar. Liksom 14 uppgraderingar. Det är ju helt jävla sjukt alltså. Så ni får hjälpa mig att kommentera nedanför vad jag ska göra. Men i alla fall, har ni gillat videon, glöm inte att smasha like-knappen. Kommentera nedanför som sagt, hjälp mig. Prenumerera om ni är nya till kanalen. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst, boys.